Och välkomna till Sundhult! Nu är det fem och ett halvt år sedan vi installerade våra solceller. Och då tyckte vi det var dags att göra en liten summering. Både produktionsmässigt men kanske framförallt ekonomiskt. Och se till hur investeringen som vi gjorde då 2016 har betalat av sig. Så det är det som den här filmen kommer att handla om. När man tittar på produktion på solceller så spelar det ett stor roll var någonstans i landet man bor. Dels vilken breddgrad när solen går upp och ner på morgonen. Men även om man bor i ett mer regnigare område där det är mera moln. Eller om det är ett område där det är mer strålande sol. Och vi bor då i ett sånt här väldigt regnigt område på västkusten i södra Sverige. Och för att illustrera det så har jag tagit fram tre stycken kartor här som är SMH:s kartor över nederbördsmängd de senaste tre åren. Och då hittar vi Sundhult i den allra regnigaste punkten. Både 2019 och 2020 och även i det här lite större fältet 2021. Det är bara på några ställen uppe i fjällen som man har motsvarande nederbördsmängd över året. Nu kan man ju ha molnigt utan att det är nederbörd, men det här är i alla fall en fingervisning som kan vara bra att ha med sig när man tittar på våra siffror. När man tittar på ekonomin så spelar det också rätt stor roll vilket elområde som man bor i i Sverige. Vi har ju olika högt elpris beroende på vilket elområde och vi bor då i det som är allra dyrast, elområde 4 precis på gränsen till trean. Men det hjälper ju inte att gränsen bara är några kilometer härifrån. Vi får ju betala samma pris som de som bor längst i söder. Då. Och detta spelar ju roll för ekonomin på solcellerna. Det är ju lättare att få ekonomi i solcellerna om man har högre elpris. Dels att man får mer betalt för elen när man producerar den, men kanske framförallt för att man sparar betydligt mer genom att producera sin egen el jämfört med att köpa elen. Den här bilden kanske ni känner igen om ni har tittat på den förra videon där jag summerade 2021. Vi lägger alltså ut på vår blogg, summeringar för varje månad hur det har gått med solcellsproduktionen. Och då har vi här ända sedan vi installerade dem i mitten av 2016, staplar för varje månad hur mycket som vi har producerat. Och sen så kan vi då jämföra det med den beräknade produktionen som vi fick i samband med offerten för våran solcellsanläggning. Och Den beräknade är då den gröna bakgrunden. Och sen har vi en stapel för varje år, för varje månad. Och då kan vi se här att i maj så installerade vi ju bara, eller i mitten på maj, vilket gör att vi har ju bara en, en halv månadsproduktion när man tittar på 2016-stapeln för maj. Det vi också kan se är att 2019 så har vi ingen stapel alls i februari. Och det beror på att vi missade att slå på solcellsanläggningen efter att det hade gjorts ett elarbete. Och det var lite synd för 2019 var en väldigt bra februari. Så förmodligen så hade vi haft drygt 250 kWh det året. Och det stora hela gör det ju inte någon jättestor grej. Det vi kan se är ju då att alla år så ligger vi under beräknad prognos under vintern. Alltså januari, februari och även november och december. Det beror nog på två olika saker. Dels så missades det nog att ta hänsyn till att vi har eh, vår stora skog en bit bort. Vilket spelar roll på vintern när solen står så lågt så den eh, når inte över trädtopparna mer än några timmar. På sommaren spelar det ingen roll för då är solen så högt på himlen så då, eh, då skuggar inte den här skogen. Sen tror jag inte heller att man har tagit hänsyn till att det kommer snö som ligger kvar på solcellerna. Vi har ju ett ganska så flakt tak. Och själva takvinkeln tar de med i prognoserna. Men eftersom det är så flackt och vi också har ganska mycket nederbörd här så blir det mycket snö som ligger kvar. Och det ser vi ju till exempel i januari förra året och februari 2018. Då hade vi alltså snö som låg, kvar, låg på solcellerna nästan hela månaden. Förra året hade vi ju också snö, stor del av december. Det man kan se här mellan åren är ju att det skiljer ganska mycket. Även på sommarmånaderna här. 2018, det var ju den här torra sommaren där det inte regnade på tre månader. Och då fick vi ju rejäl överproduktion jämfört med den beräknade prognosen. Medan förra året så hade vi ju då en extremt regnig maj. Vilket gjorde att vi fick rejält lägre produktion det året. Men även om det skiljer ganska mycket om man tittar på månad för månad för varje år så blir inte den totala produktionen så stor skillnad i. Här har vi staplar över de fem hela åren där vi har produ producerat solel. Då ser vi ju här att det skiljer inte särskilt mycket från den lägsta som var 2017 till den högsta som var 2018. I 2019 så skulle vi ju haft med här de här 250 kilowattimmarna som missades i februari. Och då hade vi förmodligen kommit upp i snittet där på 2019. För här har vi då alltså lagt in den orangea sträckade linjen här. Det är snittet sett över de här fem åren. Den röda linjen här är då det företaget som vi köpte solcellen av, deras beräknade prognos. Och vi ser ju att det snittet ligger lägre om vi ser till fem år, men inte, det är inte många procent lägre. Den här beräknade produktionen den, då ser man till 20 års produktion och snittet på värdedata för de senaste 20 åren. Det är lite för tidigt egentligen att och, och se på snittet. Men med tanke på hur vi har haft det på vintrarna hittills så kan vi då, är det nog inte helt fel att anta att vi kommer ligga något lägre än den beräknade produktionen. Det ni kan ha nu i minnet det är att se hur de här staplarna, att det skiljer inte särskilt mycket. Om vi nu tittar på ekonomin så skiljer det betydligt mer. Och det beror ju då på elpriset, hur det har skiftat mellan åren. När vi installerade det 2016, detta är ju bara ett halvt års produktion. Skulle vi ha dubblerat den här produktionen, då skulle vi ju ha hamnat här uppe någonstans. Sen 2017, då sjönk elpriset rejält. Så våran investering såg ju inte längre så bra ut rent ekonomiskt. Men sen ökade elpriset under 2018, minskade igen under 2020 och sen ökade det ju eh, rejält 2021. Det vi kan se här de första åren det är att vi har en orange del som är elcertifikat. Det är något man får betalt för, för att det är förnybar energi som man producerar. Men mer så får man inte mycket betalt för elcertifikaten och det beror eh, väl på att vi helt enkelt har mycket mer förnyelsebar energi i, som vi producerar i Sverige. Och sen har man dessutom lagt på en administrativ kostnad från staten som gör att det inte lönar sig alls att sälja några elcertifikat längre. Det har ju istället kompenserats då av att elpriset är betydligt högre. Den gröna stapeln är ju alltså att vi har producerat överskott som vi säljer och får betalt av, dels ifrån eh, nätbolaget, några öre per kilowattimme, dels från eh, elbolaget och sen är det även att vi får eh, 60 öringen från staten som ju då är en skattereduktion som man får tillbaka när man deklarerar. Den röda stapeln, det är det vi har sparat genom att använda vår egen solel jämfört med om vi hade köpt elen. Det blir ju ganska stor skillnad över året. För på vintern så producerar vi inte så mycket men istället så konsumerar vi eh, lite mer el och på sommaren så är det tvärtom. Sen har jag även lagt in två blåa linjer här som motsvarar investeringen som vi gjorde. Och det är ju då inte samma skala här om du ser rent pengamässigt. Utan här får du istället tänka dig eh, procentuellt hur mycket vi har skrivit av under de här 5,5 åren. Och då började vi ju då med en investering som då motsvarar här. 100 var här när vi gjorde investeringen 2016. Sen redan under första året så producerade vi ju så här mycket. Och då har vi då, är det då avdraget här ifrån investeringen som avskrivning. Då kan man ju se det här på lite olika sätt. Antingen så ser man det som att jag har gjort en investering med kontanta pengar och jag betalar ingen ränta på något lån för det. Och jag hade inte tänkt att göra något annat med de här pengarna. Istället hade jag, jag hade kanske tänkt att bygga en altan eller någonting på huset som jag inte heller får någon avkastning för. Och det är då den ljusblå linjen här. Det vill säga, det är bara den rena investeringen och sen är det avräknat de här staplarna ifrån den investeringen. Och då efter fem och ett halvt år så skulle vi ligga då på 44% av den investeringen kvar som vi inte har skrivit av. Tittar man då istället på att vi eh, har en 5 i ränta på investeringen det vill säga att jag till exempel har lånat för 5 ränta eller att jag annars skulle ha använt de här pengarna till något annat så att jag hade fått 5 avkastning på de här pengarna så blir det den här eh, mörkblå linjen. Då hamnar vi på att det är 69 som är eh, kvar att skriva av efter de här 5,5 åren. När vi installerade solcellerna 2016 så var det inte i första hand en ekonomisk fråga. Utan det handlade om den miljömässiga delen, att vi ville hjälpa till att öka den förnybara energin i Sverige. Och även en självförsörjningsvilja, att vi ville kunna själv, ha högre självförsörjningsgrad på gården inte bara på mat utan även energi. När vi såg till investeringen så såg vi framför allt att vi ville att det skulle kunna gå jämnt upp och inte att det skulle vara en, en galet hög avkastning. Då. Det vi ser nu framöver är ju att det förmodligen blir en betydligt bättre affär än vad vi kanske tänkte oss då. Särskilt som vi såg att första året efter att vi hade gjort investeringen så dippade ju elpriset rätt rejält. Hade vi haft den eh, lite flackare avskrivningskurvan så hade vi hamnat långt bort tills dess att vi börjar tjäna pengar på elen. Reglerna för solcellerna går på företaget eller privat. De där kan ju ändras lite eh, hip som happ och eh, de skattemässiga fördelarna med det ena och det andra är ju väldigt olika från år till år. Även reglerna om huruvida du får lov att ha företagets solceller på ditt privathus och vice versa, ha privata solceller på en ekonomibyggnad. I vårt fall så la vi, passade det bäst att ha solcellerna på ekonomibyggnaden. Då är även solcellerna ägda utav vår enskilda firma. 2016, om jag minns rätt, så var det så att man fick 30% bidrag för privata solceller och 20% på solceller som man installerade i företaget. Det kompenseras då av att man inte behöver betala moms på solcellerna om du installerar det i företaget. I gengäld så är det ju så att du får ju inte heller momsen när du säljer elen. Även om vi, om vi konsumerar elen privat och inte konsumerar alltihopa i företaget, då måste vi ju deklarera det så att vi betalar moms för den delen som används privat. Efterhand som du skriver av det så kommer ju momsen gå jämnt upp med det du investerade och det du sen har fått tillbaka. Det behöver ju inte alls vara så att det ena är mer ekonomiskt fördelaktigt än det andra. Utan det där får, ju, får man var och en se till de förutsättningarna som man själv har och hur bestämmelserna är just nu. När jag nu har räknat här så har jag ju fått räkna med våra förutsättningar. Det var då att vi hade en investering på 127 111 kronor 2016 när vi räknade bort stödet och momsen. För att det ska bli rättvist här nu då så har jag ju då räknat utan moms på intäkterna också. Då har vi hamnat på 70 696. Och om vi då räknar med den här 5% räntan då blir det totalt om man räknar ihop räntan över alla fem åren så blir det 30 000. Då har jag ju fått räkna med att första året så har jag då räknat med att vi betalar ränta på hela investeringen. Sen har jag räknat räntan för nästkommande näst år. Då har jag räknat med det som investeringen minus det som vi tjänade på solcellerna första året. Sen har vi lagt på den räntan som vi betalade för investeringen första året. Sen har jag tagit den summan som vi hade i början av 2017 och räknat ränta på. Egentligen så blir det ju så att man betalar av efterhand under året. Men för att inte det ska bli eh, någon glädjekalkyl eller så så har jag valt att räkna på det lite mer strängare sättet. Ser vi då på resten, om vi inte har någon ränta, då har vi kvar 56 416 och ser vi på att vi har med räntan, då har vi istället 87 000 kvar ungefär att skriva av. Ser vi på de här senaste fem åren, de hela fem åren som vi har producerat, då ligger medlet på drygt 12 000 om året rent ekonomiskt och det sista året, 2021, så låg vi på 15 000. Skulle det vara 12 000 i snitt även framöver då skulle det ju alltså ta ungefär fem år innan avskrivningen är helt borta om vi inte räknar med någon ränta. Och räknar vi med någon ränta så kanske det hamnar någonstans på 7-8 år istället. Nu är det kanske lite mer rimligt att anta att vi kommer hamna uppåt en 000 per år minst med tanke på elpriset. Det verkar inte som att det kommer att dippa framöver och då kommer ju naturligtvis avskrivningen gå betydligt fortare. Om vi ser till vad vi tänkt oss när vi investerade, då trodde vi att vi skulle kunna skriva av den på en 12-13 år kanske. Och det verkar ju som att det ska kunna stämma faktiskt. Jag hoppas att det här gav någonting i era funderingar på att skaffa solceller. Och om ni redan har solceller så vore det väldigt spännande att se hur ekonomin har sett ut för er. Så det vore roligt om ni ville lägga en kommentar här under filmen på hur det har sett ut för er del. Sen så hoppas jag att vi syns i en ny video. Och tills dess så säger jag hej hej från Sundhult!